650 ambulanser. En sträcka motsvarande 650 varv runt jorden per år. Med på resan är 700 000 svenskar. Lika många som hela befolkningen i Göteborg och Malmö tillsammans. 3 000 ambulanspersonal avlöser varandra dygnet runt. Nya ambulanser köps för 50 miljoner per år. Dagens ambulanser är olika utformade för att i grunden utföra samma arbete. Många specialvarianter görs. Inredningsarbetet utförs hantverksmässigt. Såväl utrymme som lastkapacitet är idag utnyttjade till bristningsgränsen. Detta försvårar behandlingsarbetet och påverkar arbetsmiljön. Arbetsmiljölaboratoriet och ergonomi-designgruppen startade ett forskningsprojekt som syftade till att förbättra ambulanspersonalens arbetssituation. Arbetet finansierades av STU, styrelsen för teknisk utveckling. Ambulanspersonal och läkare deltog redan från början. Dessutom följdes projektet av SPRI, fackliga företrädare och driftansvariga inom ambulanssjukvården. Projektet utmynnade i ett system för en moduluppbyggd sjukhytt. En idé om att ställa in ett prefabricerat behandlingsrum i bilen. Stockholms läns landsting vände sig till LFTP, landstingens fond för teknikupphandling och produktutveckling, som hjälper landstingen med lånefinansiering av utvecklingsprojekt. Efter utvärdering av möjliga tillverkare av systemet knöts Heide Ambulanser Aktiebolag till projektet. När LFTP beviljat utvecklingslån började Stockholms, Hallands och Jönköpings läns landsting att utarbeta en gemensam kravspecifikation. Projektet System Alfa rullades igång. En allfunktionsambulans var målet. Låt oss titta närmare på System Alfa utifrån landstingens krav på vårdmöjligheter, arbetsmiljö, säkerhet och ekonomi. Vid sjuktransporter erbjuder sjukhytten en god komfort för patienten och personalen. Där. Och så kan du andas på precis som vanligt. Hallå, hur känns det? Lasse, patienten har blivit dålig. Kan du stanna och hjälpa mig? Jag kan stanna till här. Ja. Jag känner ingen god syn. Det ser ut som det är ut som dricker flimmer här på skåpet. Jag höjer upp på den. Mm. Vid en akut situation förändras sjukhytten med ett par enkla handgrepp så att effektiva vårdmöjligheter erhålls. Det ser ut som att man har fått sinusrytmar. Men varför ser sjukhytten ut som den gör? Låt oss gå tillbaka till forskningsarbetet. Genom simulering av de mest frekventa skade- och sjukdomstillstånden kunde ett rörelsemönster i sjukhytten fastställas. För att göra det möjligt för flera personer att samtidigt arbeta runt patienten utvecklades en speciell sittprincip. Genom att sitta högt och stödja knäna mot ett stöd sitter man stadigt även i ett rullande fordon. Utifrån detta bestämdes sjukhyttens mått. I System Alfa kan man röra sig runt hela båren. Åtkomligheten blir därför större än i dagens ambulanser. Detta medför stora vårdmässiga fördelar samtidigt som behandlingseffektiviteten ökar. Personalen kan utföra behandlingsarbete i goda arbetsställningar då man kan arbeta både stående och sittande runt hela båren. Den nya sittprincipen ger en markant stabilare arbetsställning vid behandling när fordonet är i rörelse. Ett plant golv, 180 cm takhöjd och patienten placerad på bekväm höjd ger ett rationellt sätt att arbeta. Vid sjuktransporter sitter vårdaren bekvämt, vänd mot och med god kontakt med patienten. Vid utvecklingen av System Alfa har säkerheten
för patient och personal varit en viktig utgångspunkt. Ett exempel på detta är att väggytorna helt saknar utrustning och istället utgör stötupptagande ytor. System Alpha förbättrar fastspänning av patienten och medför säkrare arbetsförhållanden för personalen. I System Alpha ingår också nya ambulansbåren som har helt nya principer för bärning och ilastning. Flera förhållanden verkar positivt på ekonomi. Sjukhytten får plats i alla lätta distributionsbilar. Bilarnas olika mått klaras av genom ett adaptersystem. Eftersom inredningen passar i alla bilar räcker det med ett utförande av sjukhytten. Den kan därför modultillverkas i stora serier. Ingreppen i bilens kaross inskränks till ett minimum, några öppningar i taket. Bilen kan lätt återställas till sitt ursprungliga skick som distributionsbil. Detta ger ett högt andrahandsvärde, vilket gör det lönsamt att byta bil oftare. Sjukhytten beräknas hålla dubbelt så lång tid som nuvarande ambulanser, varför det är tänkt att den flyttas över till den nya bilen när man byter fordon. System Alpha innebär också att man kommer bort från personbilschassiets begränsade lastkapacitet. System Alpha har kunnat förverkligas genom samarbete mellan olika specialister inom olika områden och erbjuder unika funktioner för optimal vårdmöjlighet i ambulans. Goda arbetsställningar och bättre åtkomlighet. Större säkerhet för patient och personal. Bättre ekonomi för landstingen genom utbytbara moduler och återanvändning av bil och sjukhytt. System Alpha. En allfunktionsambulans anpassad till dagens och morgondagens utbildning, kompetens och utrustningsbehov har möjliggjorts genom medverkan av